Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Vi fortsätter och den jäveln ska vi fortsätta med. 2011 Brygghus Lördags för bryggeri. You name it. Vi tar och hämtar hem en beställning. Nej, men det är klockrent. Sigillet är klockrent. Det är fantastiskt. Det är 6,9%. Det är en IPA och den heter inget mindre än Bästkust IPA. Den säger en hel del. Vi tar en ny bild för att jag håller fingrarna i vägen. Så. Bra. Denna IPA är lite annorlunda verkar som enligt beskrivningen på bolagshemsidan. Jag tror den kostar 28,70 eller 90 öre. Något sånt. Lagom. Tycker jag nog. 6,9 som sagt. Och i följd så ska det innehålla, nu har jag repeterat här. Torkade aprikoser. Mörkbröd. Tallkåda. Pomerans och kryddor. Vad gör en IPA med så juliga ingredienser egentligen så här års? Det är det jag vill ta reda på. Göta Älvdalens brygghus / Lilla Edet Grästorp. Så, men vi kör. Inga konstigheter, inga diskussioner, utan mer bara konstatera att det är en öl jag håller på med här. Och annars, bilen går bra. Så. Wow, det skvätter inte så mycket. Grattis. Jag är importerad. Ja, det är, jag kommer utifrån Västergötland. Så, nu gör vi det. Ursköljt glas. Nu kör. Ja, titta, titta. Det var det här jag misstänkte. Det var det här jag misstänkte. Det var det här jag misstänkte. Kolla. En Coca-Cola. Nej, det är det är nipa. Alltså, de har inte riktigt berättat att det ska vara så här. Men jag förstår att det ska bli mörkt med tanke på pomeransen, det mörka brödet, örterna, torkade aprikoser. Det här, mina damer och herrar, det här, mina damer och herrar, det här, mina damer och herrar. Nu snackar vi New World Order. Nej, jag skojar. Det är ett gammalt citat bara. Nej, men jag tycker det är kul. Det kanske piggar upp ändå för att det bryter av med att det står att det är IPA och ska, allt ska vara så fint och ljust och trevligt. Det behöver inte vara det. Det kan vara fint och mörkt också. Så att, ljusigt. Fantastiskt. Och en jävla fin burk alltså. Jag ska färga. Så. Vi doftar. Jag skulle säga att det är nästan en red ale där. Mm. Det är pomerans i alla fall. Det är lätta toner av, så alltså jag tror det är lättdrucket där. Trots alkoholhalten. Ja, men det är pomerans, det är lite örtigt, det är fräscht, men det är apelsinskak, jag tror. Ja, det är vi provar. Mörkbröd, där kom det. Mm. Ja, den är god. Alltså den har en... Det är nästan lite kavring. Det är nästan så. Och mörkbröd, alltså den är skön. Den är nästan lite julig. Det snöar ute så. Ja, you name it. Och då är det april vi pratar om. Men det här var bra. Det här bröt av från allt det här jävla mango, tropiska, älskar mango, ananas, bla bla bla. Men när jag köper en öl, det var ett nysläpp och eller nytt de kommer ut med. Bara, jag vill prova. Fantastiskt. Mm.
Det är mörkbröd, det är pomeransen. Det är mer fokus på det, lite mörka ripa. Funkar bra. Lite dadlar ska jag säga. Mm. Ja, men det är bra. Det är bra. Ja, jag gillar det. Mm. Lite malt te att dricka och här visar jag för det här med hur ser vad man tycker. Så. Men jag tycker den är god. Klockren. Jag vill inte tjata hål i huvudet på varken den eller mig eller er. Så att jag ser bara fantastisk. Inte den här säsongen dock. Trots som sagt att det snöar. Men jag gillar den bara för att den bröt av med de här ljusa tropiska IPA:erna som jag nyligen har druckit. Så fantastiskt. Den är lite brödig, fröig och smulig ska jag säga. Men ändå inte. Men jag gillar den. Den är härlig. Men ja, så är det. Betyg. Ja. Den får en 4 av 5 för att den bryter av helt enkelt. Så. Skål på gossa. Och trevlig helg.